Svenska. Med eller utan prickar? Va? Prickarna i svenska språket har avskaffats sedan länge. Men ni ser ut att vara från forntiden. Ha, ha, ha. Så ni kanske vill att ni pratar svenska med prickar? Ja, helst, men var är vi? I framtiden såklart. I framtiden? Men när vi klev in i den där mackapären, då var det ju bara 2008. It was a long time ago. Aj, det var länge sedan. Men varför är ni så många i den här informationsdisken? I framtiden har vi avskaffat arbetslösheten. Woo! Hur menar ni? Vi är många på alla jobb. Där det tydligen bara krävs en människa för att sköta jobbet. Ja, men det verkar jättebra. I vår tid är det jättemånga som är arbetslösa. Ja, det har sina problem också. Hur då? Ta till exempel bussarna. Där är 30 busschaufförer i varje buss. Så det får bara plats 10 passagerare. Men 8? Jo, det stämmer faktiskt. Och ta skolklasserna. 30 lärare och en elev. Men det låter helt crazy. Men är det inte svårt att prata samtidigt? Nej. Oj, ja, det blev visst fel. Nej, nej, nej. Men alla åsikter måste komma fram. De som sa ja är nya ställa. Jag pallar inte mer. Vi drar tillbaka till den gamla goa tiden istället. Nej, nej, nej. Stanna hos oss. Varför skulle vi? För att framtiden är den enda tiden som kan bli bättre med tiden. Nej, nu sticker vi. Hemma går bara en dumskall på 100 pers. Men här verkar vara 100 idioter på en normal.